Välkomna till dagens bit som nu är en månads bit kanske, någonting sånt. Det här är saker som jag spelar in på den här lilla OP1-synten under typ augusti tror jag. Och vi kan väl börja med vad det är för något först här. Jag kan varna redan från början att mina standardackord är C, A-moll, D-moll, G. De går i nästan alla låtar. Sen har jag ett favorittempo och det är 80 beat per second som jag också kör ganska regelbundet. Och den här lilla maskinen, det är då en sänker ljudet lite. Den här maskinen är både bandspelare, det är synt, det är trummaskin och så finns det ett mixerbord här så man kan liksom mixa det hela i samma lilla maskin. Man skapar små beats och den här gröna linjen är första biten. Här ställer jag början och slut och loopar det hela när jag vill göra någonting. Den här första är inte så mycket att säga om så vi hoppar till andra biten. Lite roligare. Basljuden är jag inte bra på, eller basljuden är jag säkert bra på, men basspelandet är inte min starka sida. Det skulle jag kunna bli bättre. Den här tycker jag är bra, den håller. Här är det min röst som jag sjunger in eller samplar in, jag kommer inte ihåg hur jag gjorde. Pumpande trummor och något bubblande går i bakgrunden. Den här kommer jag ihåg att jag gjorde en fredagkväll. Det är ett av barnen som satt här och jag lekte med ett mynt så här liksom. Det ramlade omkring bara så här. Så spelade jag in det ljudet. Och sen även det här blurrande liksom i myntet som ramlar fast jag har kört då igenom. Det finns massor med filter och grejer i den här synten. Man kan leka med grejerna. Den där tycker jag är rätt kul. Bit per sekund, det är ju ganska långsamt, men dubblar man det så blir det 160 bit per sekund och då är det poppigt värre. Fortfarande samma ackord, förlåt. Jag måste lära mig några fler ackord. Nu fortsätter jag, här är lite suggestiv pumpande bas. Popcornör. Lite avdelningen experimentella saker. Jag hade gjort trummorna först. Eller rättare sagt, det var trummorna som jag hade på mig, tror jag. Den där virvel. Nej, inte virvel, vad det heter, symbolen och så. Försöker jag spela något piano till. Det kanske bara är de två. Det var ingenting. Ja. Mm. Och så kommer de här ackorden igen. Ja, det var inte mycket. Mm.
Just det, den här är lite kul. Frasen ljudet är en av våra katter, Axel, som han vill ju alltid vara där jag har mina saker. Och här är mikrofonen på den här och där Lohan och Spann och Andres in i det hela. Så det är Axels låt. Andas i mikrofonen. Spelar lite gitarr. De här beatsen är ju liksom, det är fyra takter jag gör varje dag. Varierande kvalitet och varierande humör. Man kan nästan höra det i de här biten. Hoppigare och gladare igen. Just det, vänta, den där ska vi ta i. Det här kör jag lite baklängestrummor. Baklängestrummorna, vi ska se om vi hittar den här. Lite speciell teknik när man spelar in dem, för att får jag ställa mig vid den här punkten där jag vill ha den. Och sen så får jag spela baklänges, så det får jag med shift och dem. Samtidigt som jag trycker på symbolen så att kraschar baklänges då, helt enkelt. Ytterligare en sån här bas. Oj, knäpp. Punkten som har något lite fel. Tack för att du tittade på dagens beat, som då var många beats.